volta e capo Vernon sono lo federo e gare qui torna och hela den borgheten så var hästen lite grann spänd och är då svår på att vara kvar i sin ridning. På ridborghet 6,0, kapacitet och teknik. Ridborgheten inte på topp så är inte heller tekniken så bra. Lite kort i galoppen, lite springig och bara kastas över lite grann. Får den här vara med i 5,5. Marknaden säger 5,8 och 5,8 och pressen 6,3 och 6,0. Med avdrag 4,5 poäng ger slutresultat 30,9. Då ger vi slutsignal till Lund Warren. Pantsu.